God morgon. Vi börjar såklart med guldyran efter gårdagens U21-seger mot Portugal. Så jag lämnar över direkt till dig, Max. Det låter som en bra idé, Soraya, för vilken saga det har varit. Och vilket slut det blev med EM-guld till Sverige. Det var nog svårt att tro igår i matchinledningen när Portugal var helt överlägsna. Men som så många gånger förut så kämpade sig Sverige in i matchen och stod som segrare till slut. Hiljemark tillbaka mot Kiese Thelin. Här kommer Guidetti också. Han är förbi Guidetti! Matchen är slut i detta nu, alltså både ordinarie tid och förlängning. Stockholm, straffar, väntar. Åh, vilken räddning av Karlgren! Sverige leder med 3-2. 1-3 straffomgångar. Kalili som kliver fram. Och bra räddat av Sand. Tyvärr, för svensk del. Och så placerar han upp den i krysset, hur lätt som helst. Suverän straff! Sätta den här för att hålla Portugal kvar i turneringen. Men Karlgren räddar! Sverige vinner EM-guld mot alla odds! Ingen hade trott på det här, utom de själva. Jag tror inte det är sant. Vad är det för lag att göra med? Första titeln är ett faktum. Aldrig någonsin har Sverige vunnit ett ungdomsmästerskap tidigare. Och Håkan Eriksson blir historisk för det här gänget. Som besegrat alla de stora. Först Turkiet i kvalet. Bäst i Europa, det är helt sinnessjukt. Alltså, det är, ord går inte att beskriva vilken kärlek jag har till alla där inne. Och fansen, det är de som har hjälpt oss att vi ska vinna. Och, ja, Portugal är ett fantastiskt fotbollslag, måste man säga. Vi fick springa nog oerhört mycket, men alla till Kungsträdgården. Och kom och förvira med oss. Det här är hela landets förtjänst. Och det här är för hela svenska folket och för alla där hemma och alla nära och kära. Och alla, det är för allihopa. Ja, det var John Guidetti vi hörde där, för er som inte vet det. Och vilka känslor man får över det där. Och vill ni ha ännu mer av den varan, då tittar ni in på fotbollskanalen.se där det finns intervjuer, klipp och texter från den här härliga EM-finalen. Och där kan ni vara inne tills ni ska ut, för idag så ska laget firas i Kungsträdgården i Stockholm. Men redan igår kväll så firades det ett stenkast därifrån vid Sergels torg. Och som vanligt så hamnade många glada i fontänen. Guldet är Sveriges första i en herrturnering sedan OS-guldet i London 1946.